Sex maskerade män är en pocketbok inom westerngenren på drygt 120 sidor. Den här utgåvan är tryckt 1980 och är utgiven av Wennerbergs förlag. Detta är en av otaliga pocketböcker som handlar om Walt Slade, en hårdkokt Texas Ranger. Boken är skriven under pseudonymen Jackson Cool, vilket omfattar flera olika författare som skrev för bokserien Walt Slade. Handlingen i Sex maskerade män är mycket enkel. Städerna Echo och Sanderson i Texas blomstrar, i huvudsak tack vare den nybyggda järnvägen och en växande oljeindustri. Detta lockar till sig en del laglösa personer som på olika sätt försöker komma åt en del av de pengar som kommer i omlopp i en sådan boomtown-miljö. Vår huvudperson, Ward Slade, har fått uppdraget att hålla ordning i Området. Och det visar sig att detta är en enskild banditliga som är extra jävlig och svårstoppad. Språket är inte särskilt bra, men skulle kunna fungera om inte boken i sig var så fruktansvärt enformig. Här talar vi galet platt dramatik. Först eh, utför banditerna en stöt, som Walt förhindrar. Sen gör ligan en ny stöt, som Walt också förhindrar. Sedan nästa stöt, samma sak en gång till och en gång till, och en gång till, och en gång till, och så vidare. Däremellan sker åtskilliga intetsägande salongbesök och ridturer mellan städerna Echo och Sanderson. Det är skittråkigt. Även om det är strid och skottlossning på kanske var femte eller sjätte sida i boken, så blir det aldrig det minsta spännande, tack vare att det inte verkar leda vidare till någonting i berättelsen. Lägg till detta att författaren upprepar vissa glosor löjligt mycket i boken. Ord som till exempel all right och buskage förekommer onödigt ofta i texten. Faktum är att chaparral är i princip det enda växtart som överhuvudtaget nämns i boken. Det ger ett ruskigt fattigt intryck av Texas natur. Läsaren får nästan uteslutande följa händelserna från Watt och hans kompisars sida endast någon enstaka gång från bovarnas perspektiv. Bovarna är tråkigt anonyma. Endast ledarens namn framkommer i boken. Banditerna blir därför mindre intressanta än pappdockor. Det är oväntat dåligt med slagsmål också. Nästan enbart eh, enformiga eldstrider i boken. Ranger, Wadslade som person är också onödigt tråkig. Rättrådig och snabb med sina koltar, men i övrigt humorlös och allmänt trist. Personlighetslös kan man också säga, vilket även gäller för Walds medhjälpare i storyn. Boken saknar också nämnvärda romantiska inslag, vilket gör den ytterligare mer endimensionell. Och varför boken heter Sex maskerade män är ett riktigt mysterium. Jag orkade inte räkna noga, men det är åtminstone över 20 laglösa som får bita i gräset innan boken äntligen tar slut. 'Sex maskerade män' är en undermålig bok. Det kanske till och med är den tråkigaste skönlitterära bok jag har läst, åtminstone i vuxen ålder och åtminstone i westerngenren. Det här måste vara ett utmärkt skolexempel på hur en eh, liten roman inte ska skrivas hur billig den än ska vara. Om du inte av någon anledning vill samla samtliga Walt Slade-pocketar i din bokhylla så bör du undvika sex maskerade män till varje pris. Läs den inte! Du ska ha ett riktigt stort tack för att du har tittat och lyssnat. Hoppas att du har tyckt om det här. Om du känner för det får du gärna prenumerera på min kanal eller kika på några av mina andra klipp. Ha det så gott till nästa gång!